Först fick man en bomb i USA. Okej, vad det, de är ju bra. Men Sovjet fick sin bomb och snart det befanns att därigenom stärktes all maktbalans. Vem sen? Jo, sen kom de Gaulle, men gissningsvis är han med oss om det blir kris. Kina fick sin bomb, men som ni förstår har de i tid med oss för någon 5-6 år. Vem sen? Från Indonesien kom ett svar. Nu har vi snart nog våran klar. Sydafrika gör två med flit. En som är svart och en som är vit. Vem sen? Nasser sitter svårt i kläm. Vill ha en åt gissa vem. Snart Israel kanske har en för sitt självförsvar. Vår Gud är oss en väldig borg, men för säkerhets skull vi borde ha en bomb. Vem sen? De som vi nu väntar på är Luxemburg och Monaco. För USA det blir en kur när Alabama står i tur. Vem sen? Vem sen? Vem sen? Vem sen? Vem sen?